Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt. Laddar jag på den sidan får jag ladda till 80%. Laddar jag på den här sidan så får jag ladda till 100%. Vem bestämmer det, undrar du? Jo, det bestämmer skylten där. För här i Circle K Gränna så finns det som på många andra Circle K en Ionity-station och en Circle K-station. Och Ionity, de bestämmer sina egna regler och Circle K bestämmer sina egna regler. Och det är väldigt viktigt att poängtera att det är Circle K som bestämmer sina regler. Ionity bestämmer sina regler. Och du och jag, vi förhåller oss till de reglerna som finns. Vi hittar inte på egna regler. Det här är en video om laddkutym. Och särskilt nu när det är lite kaos här på laddplatsen. Det är fullt på Circle K, det är fullt på Ionity. Bilar som laddar långt över 80% här just nu. Bland annat den jag står och väntar på. Och har jag då rätt att gå och säga till att vi får bara ladda 80% på Ionity? Nej, det har jag inte. På Circle K har jag det för att skylten säger det. Och det är det som är det viktiga här. Grejen är att jag ser nästan dagligen folk som i olika Facebookgrupper antingen ondgör sig över att folk laddar över 80%. Eller att de faktiskt berättar att de har gått och sagt till någon att man inte får göra det. Men igen, det får man. Det här med upp till 80% handlar ju om att från 80 upp till 100% så tar det mycket, mycket längre tid. Det är ingenting som man känner på varken själv eller då om man blockerar någon annan. Men det finns tillfällen då du faktiskt kan behöva göra det. Och då är det upp till dig om du behöver göra det. Och det kan vara till exempel om du är ute och kör med en husvagn. De är inte så himla roliga att koppla om hela tiden. Så då kanske du vill ta tillfälle i akt och ladda upp till 100%. Vi har också en ID3 som ska flyttas här snart. Så nu är det jag som ska komma åt den. Stay tuned. Det kan vara någon som har en så liten bil, lite batteri, så att de behöver ladda upp till 100%. Det kan också vara någon som behöver ladda upp till 100% eller 90% eller 95% bara för att kunna ta sig hem utan att behöva stanna en gång till och ladda. Och därmed ladda mycket billigare hemma. Vi vet inget av detta. Det kan också vara okunskap. Men nu bestämmer vi en gång för alla att om vi vill ha hjälp på laddplatsen, då frågar vi om det. Och vi ger hjälp om någon frågar det. Om någon är väldigt, väldigt förvirrad och inte får igång laddningen så kan vi be lite artigt eller fråga om de behöver hjälp. Men vi går inte fram och läxa upp människor här på laddplatsen. Om det är köer konstant, då är det inte problemet att folk laddar 100% eller 90% eller 85% eller vad det kan vara. Det kan vara en sån enkel grej som hosten står kvar där fortfarande. Så ut som en barnfamilj. De sitter väl och äter i lugna ro, för jag hoppas. Det kan ju också vara så att de har småbarn och behöver byta blöjor och så vidare. Sånt tar tid. Låt folk stå inkopplade och ladda. Läxa inte upp människor. Särskilt ett stressade småbarnsfamiljer. Någonstans så handlar det om att om det är köer så är det ju operatörernas ansvar att se till så det är tillräckligt med laddstolpar. Sen har vi ju det här ständiga Ionity-problemet att någon laddare gärna tenderar till att vara nere mitt i högsäsong som vi har i detta fallet också. Och det är ju det första de bör försöka laga så snabbt som möjligt. Detsamma gäller Circle K på andra sidan. Här blir det inga 80%, här blir det 0% från 8B. Anledningen att det överhuvudtaget finns massvis med Circle K-laddstolpar här. Det är nya laddstolpar här varje gång jag kommer hit. Circle K Gränna känns det som. Ja, men det beror ju på att det har varit kö här på Ionity. Hade det inte varit det så hade de aldrig satt upp några. Vi har en transformering här där vi ska ha miljoner laddbara bilar framöver. Över 6 miljoner elbilar. Det är så klart som korvspad att det då och då kommer vara olika flaskhalsar på olika ställen. Det kommer vara folk som laddar till 100% av att de inte vet bättre. Att de tror att det går snabbare. Där det själva verket är bättre att stanna kanske 2 gånger. Men det finns också väldigt, väldigt många som gör det medvetet just för att de behöver. Och då är det inte upp till oss att värdera det. Sen finns det de som har en högre effekt över 80% än vad vissa andra bilar har under 80%. Exempelvis den här Xpeng G9. Så sluta lägga ut på Facebook om att folk laddar till 100%. Sluta också lägga ut på Facebook att folk parkerar fel när de laddar hos Tesla-laddare. För att jag har sett det så här. Folk ondgör sig för att många Tesla-ägare ondgör sig för att Volkswagen-bilar har parkerat rätt, så att säga, fast fel stolpe då. Och sen då nästa gång så ondgör de sig att de har parkerat kreativt just för att kunna ansluta rätt stolpe
Men att de då får stå på ett konstigt sätt för att deras laddplats eller laddport är på ett annat ställe än Teslorna. Så att om man har det här hävdelsbehovet att behöva skämma ut andra människor på Facebook, då tror jag faktiskt inte det är just laddproblematiken som är grunden i det. Jag tror att man ska kolla på sig själv lite där och fundera på, är det så viktigt för mig att göra ner andra människor på Facebook? Är det kanske jag som är problemet då? Kommentera gärna, säg vad du tycker. Och prenumerera om du inte redan gör det. Och tumme upp. Eller tumme ner om du tycker jag är dum. Det går också bra. Med det så hörs vi och syns vi i nästa video. Hej! Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt.